This video is about Znar, and it's one of the biggest videos I've made in terms of scale, because Znar is going to talk about how he was almost deported by the state of Sweden to Turkey this fall, where he would probably meet torture or maybe even death, and how that relates to Sweden wanting to gain membership in NATO. The video will be in Swedish, but there are English subtitles that you can turn on. Jag heter Znar Bozkurt. Jag är född staden i Adana i Turkiet. Jag är född 1995. När jag var barn tills nu, jag känner mig att jag var homosexuell. Men jag kunde inte berätta. När jag blev 12-13-åring, mina känslor bubblade mot killar. Och jag visste att jag är gay. Jag gillar inte tjejer. Och i den tiden, jag var jätteaktiv inom HDP, kurdispartiet. Några gånger polisen i Turkiet har slagit mig. Och därför min pappa. Jag har pratat med min farbror och min farbror har fixat mina alla papper och jag kom till Sverige 2013. För mig, alltså jag var jätteglad. Jag tänkte, jag kom till Sverige och det är frihet. Jag kan vara homosexuell helt öppet. Eller jag visste inte faktiskt vad betyder homosexualitet först. Jag tänkte, hela världen är helt normal och det är bara jag som är anormal. Det är bara jag som gillar killar. Jag visste inte om det finns som många homosexuella som jag. After some time in Sweden, he met the love of his life. En dag jag åkte till Göteborg till att träffa min biträde. Jag såg att överallt det finns LGBTQ-flaggor. Jag sökte på Google gaybar. Jag har hittat bibar. Jag köpte en öl. Jag såg min man och hans kompis också har kommit till baren. Tage. Jag kollade på honom, han kollade på mig. Jag har gått ut att röka sig. Jag frågade honom, vill du dansa med mig? Han sa nej. Jag har varit ute 2-3 gånger att röka och frågat till honom 5 gånger nästan. Vill du dansa med mig? Han sa nej, nej, nej. Sist hans kompis sa till honom, du får dansa med den snygga killen, snälla. Jag tog honom i danspisten, vi har dansat lite. Och sen jag tog honom bakom gardinen och kyssat honom. Vi fick bara en telefonnummer. Han kom hos mig flera gånger till Småland, besökte mig flera gånger, jag har varit hos honom. Och steg, jag blev kär i honom. Faktiskt kärleken har inget ålder, spelar ingen roll om han är 70, om jag är 18 år. Grejen är så, ålder bara är siffra. Och jag blev kär i hans hjärtat. För mig han är riktigt tjuv, han har tjuvat mitt hjärtat. Och jag älskar honom hela tiden. Jag och han, vi har varit tillsammans nästan 8 år. Och jag har lovat till honom att vi ska leva tillsammans hela livet. Om han död före mig, jag vill att de ska grava mig ovanpå honom i samma grav. I denna världen och den andra världen också, jag vill alltid vara med honom. Snar has always been involved in politics. Jag är kurd och homosexuell. Eftersom våran kurdispartiet HDP stöder homosexuella. Jag har alltid hamnat inom kurdispartiet och jobbade. Och när jag kom till Sverige igen, jag var med HDP-medlem och jag jobbade för HDP. Grena Säpo har pekat mig som en PKK. Jag har ingenting att göra med PKK. Jag är bara en kurd, HDP-medlem och aktivist. 2016, när Turkiet har grepp HDPs partiledare Selahattin Demirtas. Jag har varit på demonstrationen i Göteborg. Och framför mig hade också hans bilder. Någon har tagit kort på mig. Och bakom mig också hade en PKK-flagga. Och jag visste ingenting, det var inga meningen. För att det kommer många kurder från Iran, Irak, Syrien. Och alla de hämtar sina egna flaggor. Säpo har pekat mig som en PKK-terrorist. And this photo of Snar, where a PKK flag just happened to be behind him, also led to him not being able to get citizenship in Sweden. 2018, jag arbetade hos Säpo. Säpo sa till mig att jag är terrorist. Jag blev lite chockad. Jag sa till dem, varför ni säger till mig att jag är terrorist? Nej, du samarbetar med PKK. Jag sa nej, jag är inte samarbetar med PKK. Jag är HDP-aktivist och jag gillar demokrati. Har ni någon bevis för det? Nej, det här är hemligstämplat. De sa det till mig. Så därför jag fick ingen uppehållstillstånd för grund av Säpo. Now, let's jump to 2022.
Sweden wants to become members of NATO, and in order to do so, they have to convince the Turkish president Erdogan to let them in. Erdogan has a few demands. One of them is that Sweden needs to deport some people that the Turkish government has decided are terrorists. And around the same time, one morning, police knocks on Snar's door. 19 augusti, polisarna har varit hos mig klockan 5 på morgonen. De har greppt mig och de har kört mig i förvaret i Göteborg. Förvaret, the custody, is a place where people are taken and locked in while waiting to be deported. Jag har varit i förvaret i Göteborg en och en halv månad. Under den tiden jag har gjort hungerstrejk. Jag har kämpat. Och när jag var inne i förvaret, en rysk kille, han har slagit mig och han har hotat mig. Och han sa det till alla mina vänner, ni får inte prata med honom, han är gay. Och jag vill inte se här en homosexuell. Och personalen som jobbade där i förvaret, självklart det är inte alla personalen för att det är olika tider, olika personaler. En av dem sa till mig, men Znar, kan du bara bli lite manligt? Sluta och sminka dig, sluta ta på dig sjal, ta istället lite skägg. Du måste respektera honom. Jag sa, men han måste respektera mig. Jag inte har gjort någonting fel. Jag är så, jag är homosexuell, jag kan inte ändra mig. Men han kan respektera. Och självklart, jag respekterar till alla människor. Alla som lever i denna världen, djur, människor, vad som helst. Hon sa till mig, nej men du måste också ändra dig lite. Jag hade bara två kompisar, de var heterosexuella. Och en var det från Libanon, en var från Tunisien. Det var de bara två personer som stödde mig jättemycket. Och den ryska killen sa till dem också, ni får inte prata med honom. Om ni pratar med honom också så ni inte är välkommen i våran bord. Och ni får inte umgås med oss. Och mina två kompisar sa till den ryska killen, det är bättre vi får inte prata med er. Snar, han är homosexuell och vi måste sätta honom så. Dagen efter, jag och mina vänner, vi har suttit i köket på bordet att vi skulle äta mat. Och den ryska killen har kommit framför oss och sa, ni får gå upp härifrån på den bordet, ni får inte sitta här. Och jag blev jättearg på honom. Jag sa, men här är matsalen och det är självklart jag ska äta min mat här. Han tog bordet och vände det mot mig och maten hade trillat. Personalen tog honom i skyddsrummet. Klockan 3 in mitt i natten, personalen hade väckt mig och de sa, Snar, vi kan inte alltid hålla honom i skyddsrummet, han måste komma ut. När han kommer ut, han kan döda dig, han kan slå dig. Så därför vi skickade dig till Märsta, till Stockholm. So they moved him across the country, 500 kilometers, to where it was almost impossible for his friends and his husband to visit him. Klockan 7 på morgonen, kriminalvården kom och de tog mig och körde mig till förvaret till Märsta. Och de har lagt mig i kvinnorsavdelningen. Först kvinnorna som var där, de var lite blyg och de sa, hur han är man, hur han kan vara med oss och sånt. Efter 2 dagar, de igen har blivit helt normala, de har tagit bort sin slöja, de var helt normala. Och jag såg att kvinnorna, de har deprimerat väldigt mycket. De gråtade hela tiden. Jag tänkte, nej det går inte så. Jag har skaffat en grupp och varje på morgonen klockan 10 jag öppnade mågdans i våran tv-rum och jag och hade typ 10-15 kvinnorna, vi dansade mågdans och vi tränade hela tiden och vi sminkade oss, vi skojade och vi målade tavlor och till och med vi gjorde olika aktiviteter och den dagen att jag blev fri. Faktiskt alla kvinnorna som var där, de började gråta och de blev jätteledsen för mig. De sa, du får inte lämna oss. Du är så glad och du ger positiv energi till oss. While Snar was in custody, there were many articles written about him and protests demanding for his release. And after 55 days in custody, Snar was finally released. Klockan 10, jag såg att personalen har kommit in på en gång och de började väcka mig. Hur jag kollat på min mobil, jag såg att min biträdare har ringt mig nästan 30 gånger. Och jag såg personalen, jag blev jätterädd. Jag sa okej, nu de ska skicka mig till Turkiet. Och personalen sa till mig, du har bara halvtimme kvar. Inom halvtimmen du måste lämna förvaret, du är fri. Jag känner det mig som inom en dröm. Alla mina väninnor som var där, alla kvinnor som var där i förvaret.
Alla de kom i mitt rum, de kramade mig och de började skrika och de dansade. Men de började gråta också. Och jag också började gråta. Alltså jag kan inte hålla mig när det blev så. När jag kom till Göteborgs centralstationen, jag såg att Tage och mina biträder och alla kamrater var där. Och de har mötat mig med blommor och med bacon. Jag var så sugen på bacon. Vilken besökare kom det till mig? Jag sa det till dem när jag blev fri. Jag vill först och främst, ni måste steka bacon till mig. Jag var där. För mig, jag tänkte aldrig jag ska träffa inte min man längre. Jag har aldrig träffat inte mina kamrater. Det var så jobbigt. Det var det min dröm. Jag såg att alla de väntar på mig och jag kramade dem jättemycket. Igen, jag kom till min stad Borås och Göteborg och jag träffade alla mina kamrater. Och det var en glädje för mig. Efter några dagar, mina kamrater som är från allt åt alla, de har gjort en liten fest för mig. Och jag lovade, när jag var inne i förvaret, jag lovade, när jag kommer ut, jag måste krama alla mina kamrater. Eftersom de har kämpat för mig väldigt mycket. Jag kan inte aldrig glömma dem. Och mest främst Tage. While in custody, he sometimes thought that he was never going to meet his husband again, and that led to some really dark thoughts. Alltså jag vill dö. Det är bättre att jag får dö här i Sverige och de får grava mig här. Och någon dag, om tag också blir gammal och dö, de får grava honom ovanpå mig. Därför jag tänkte hela tiden, jag vill inte leva. Och jag hade en almanacka, jag blev som en galen människa som att jag tänkte inte någonting, jag tänkte bara honom. Och jag skrev bara överallt Tage. Jag kände mig inte längre. Jag blev helt knappt i huvudet. Och fortfarande, ibland hemma, jag får kris. Jag gråter väldigt mycket. Förut jag var inte så, men eftersom jag har varit inne i förvaret. Fortfarande när jag kollar en serie, en musik, jag gråter, jag får kris, jag får panik. Och jag kan inte aldrig, absolut, jag kan inte aldrig glömma. And if they would have sent him back, a gay Kurdish man, the welcome he would have received in Turkey wouldn't have been warm. Situationen är homosexuella och kurder i Turkiet är faktiskt jättesvårt. Om du är kurd, en annan problem. Och om du är kurd och plus homosexuell, det är ännu mer problem. Eftersom turkiska staten, de är homofoba och fascista. Erdogan, han är alltid mot kurder och mot homosexuella. Idag, om du säger att jag är kurd, om du inte är homosexuell, om du bara säger att jag är kurd, om du pratar kurdiska någonstans i Turkiet, folket, de slår dig, de dödar dig och du blir fängslad. Plus, de säger att du är terrorist, de kör dig i fängelse. Och eftersom om du är homosexuell och kurd, samma sak, och de kör dig i fängelse, och alla personer som jobbar i fängelse, de våldtagar dig. Och just nu finns ingen frihet för homosexuella i Turkiet. Redan finns ingen frihet för kurder och mer inte för, alltså finns ingen frihet för homosexuella heller. För att Erdogan vill skaffa en islamisk land. Han skaffar massa islamiska organisationer, sheikh, molla, imamer. Just nu faktiskt i Turkiet, det finns ingen frihet där. And it's this fascist government and president that Sweden wants to befriend in order to become members of NATO. Först och främst, jag vill bara säga så. Sverige vill bara offra kurder till NATO. De skulle offra mig till NATO. Jag visste den. För den dagen som jag blev grepp, alla turkiska medier har skrivit nu Sverige skickar en PKK-terrorist, 26-åriga Znar Bozkurt, för medlemskap i NATO och Sverige lyssnar Turkiet. Och jag vet att de skulle offra mig till NATO. Och vad jag sa till alla kamrater, till alla kurder. Tills de offrar mig till NATO, jag ska offra mig till kurdiska folket. Och måste Sverige inte lyssna Turkiet? Till och med Sveriges folket också, de vill inte gå in i NATO. Men varför de tvingar vill gå in i NATO? Det är helt dumt. And the situation for Kurdish people isn't only bad in Turkey, but also abroad. Vi kurder, vi har ingen vänner. Turkiet har lämnat framför oss två vägar. En är i fängelse, en är i dödsstraff. Till och med när vi kommer till EU
för att vi ska leva fri och lycklig. De dödar oss eller de skickar oss igen tillbaka. 2010, de har dödat 3 kvinnor i Paris. Och innan en vecka sedan, de har dödat igen 3 personer. När vi kommer hit också, de dödar oss eller de skickar oss tillbaka som Sverige. Jag har sagt, de har skickat många kurder igen till Turkiet. Och hela världen, de är mot kurder. Vi är inte terrorister. Vi vill ha egen vilja. Vi vill ha vårt egen språk, egen lägg. To try to end this on a positive note, listen to Snar's beautiful vision of the future. Framtiden, om jag får min permanent uppehållstillstånd, jag och min man, jag vill köpa ett hus i mitt i skogen och skaffa min egen paradis. Köpa massa djur som påfågel, ko, grisar, får och min egen gård. En som missat familj med mina katter och djur, eftersom jag är djurvän och miljövän. Och jag gillar väldigt mycket natur. Men när jag röker, jag aldrig kastar inte mina fimpor på marken. Jag vill leva lycklig och glad. Och jag vill alltid kämpa för HBTQ-personer från Iran, Afghanistan, Turkiet och alla. Jag vill kämpa för sådana hemlösa djur i hela världen. Faktiskt, man kan vara snäll. Man förlorar ingenting. Men om man blir elak, man alltid man förlorar. Därför jag har lovat att jag ska alltid vara snäll och barmhärtig och glad och lycklig en person. Tack så jättemycket. If you enjoyed watching that video, please like, comment, subscribe and share the video. I really appreciate you showing your love in that way. If you also want to support the channel financially, that's possible via Patreon, but really no pressure. See you next time.